baby. I don't understand why we can't just hold on to each other's hand. This time might be the last, I fear, unless I make it all too clear. Oh, I need you so. So take this broken wings and learn to fly again. Learn to live so free. When we hear the voices sing, the book of love will open up and let us in. Baby, it's all I know, that you're half of the flesh and blood makes me whole. Det där var Sanne. Låter lite Broken Wings. Alexander, varsågod. Sanne, jag vill börja med att säga att jag vet om att du var med i ett annat tv-program för några år sedan där Laila Anders också medverkade. Där du skulle vara med och sjunga ett girlsband. Jag var inte med i det programmet. Och det är därför jag gärna vill komma min kommentar först idag. Därför att jag har bara mött dig under auditionturnén i Idol 2013. Grejen är att du är en fantastisk sångerska och jag tror att du är mycket bättre på våra solo än vad du någonsin var ett girlsband. Jag tror därför det är det här programmet du ska vara med. Varmt välkommen. Tack. Och du har faktiskt lyft dig sedan tidigare, för nu är det en diva vi ser kliva fram här. Men jag vill bara säga en varnande sak, och det är att genom att göra en svår låt med ett svårt arrangemang så är det en fara för dig i det här programmet idag. Och det är att du framstår som sval. Och svenska folket gillar värme. Och du kommer få se upp med fyra stycken tjejer som kommer efter dig som alla har stark karaktär. Men vad gäller att vara sångerska så är du ju världsklass. Mm. Tack så mycket. Att vara i en grupp och sjunga är mycket enklare än att vara en solartist. För när du är en grupp så kan man alltid backa upp varandras svaga sidor. Här fick vi se dig för första gången som en soloartist. Och du klarade det galant, Sanne. Viss nervositet och några sura toner. Men helhet väldigt bra. Skön predikantustyrsel. Saknar någon bibel i vänsternäven. Så här, den här gamla räkan, det är en bra låt det faktiskt. Jag jobbar med honom, så fick jag det sagt också. Han som sjunger det. Jag tycker det är kul. Jag har lite problem med att de här raka tonerna ibland, att du överdriver vibratot ibland. Jag tycker så synd, du har så fin ton. Så ibland kanske att jobba med det. Och jag vet att du har kontroll på ditt vibrato. Men i det stora hela, helt fantastiskt.